Prinsessan Madeleine, 42, och prinsessan Sofia, 39, syntes vid varandras sida under riksmötets öppnande där hela den vuxna kungafamiljen närvarade. Prinsessan Madeleine deltog i ceremonin för första gången på 7 år, medan hennes make Chris O'Neill, 50, på order av kungen, 78, gjorde sitt första framträdande sedan 2013. Prinsessan Sofia anlände med sin elegante och alltid så sympatiske make prins Carl Philip, 45. Sofia och Madeleine såg ut att trivas tillsammans, men att de båda damerna skulle komma överens var länge långt ifrån självklart, även om prinsessorna numera är väninnor. Det var när prins Carl Philip lämnade sin dåvarande flickvän Emma Pernald, 44, för Sofia som hans lilla syster såg rött. Madeleine tog Emmas sida i det infekterade relationsdramat, under flera år var kungens yngsta dotter och Sofia i det närmaste som hund och katt. Genom åren har det rapporterats om otaliga konflikter och infekterade gräl mellan Madeleine och Sofia. Med tiden lärde dock Madeleine känna Sofia och prinsessan lugnade ner sig. Hon insåg att Sofia var en förtjusande dam som bara ville Carl Philip gott. Under riksmötets öppnande noterade dock många något alldeles särskilt med prinsessorna. Under kungafamiljens ankomst till riksmötet gick Madeleine och Chris O'Neill 3 steg bakom Carl Philip och Sofia. Det är en tydlig markering som speglar den kungliga och mycket strikta rangordningen. Redan när kungligheterna anlände syntes allt tydligt, prinsparets bil parkerar också framför prinsessparets bil, och sedan är det just prins Carl Philip och prinsessan Sofia som tar täten, medan prinsessan Madeleine och Chris O'Neill går bakom, skriver Svensk Dam och fortsätter. Detta är allt annat än en slump. Allt är planerat i detalj för att markera tronföljden, där prinsessan Madeleine är efter storebror Carl Philip. Och därav får gå bakom prinsparet. Det kungliga protokollet följs även på middagar och andra officiella event. Under kungens galafester på slottet sitter kungaparet i mitten vid middagsbordet med inbjudna dignitärer och andra medlemmar av kungafamiljen. Därefter rangordnas alla gäster så att de som anses mest betydande placeras närmast kungligheterna. Så hamnar du längst bort vid bordsändan är du alltså gästen som är minst viktig. Vid tillställningen, enligt protokollet. Den strikta officiella hierarkin inom kungahuset är med andra ord stenhård.